Ja, då får jag äran att stå här med vinnarlaget i E-svenska 2016. Hur känns det? Det känns oerhört bra faktiskt. Jag tycker vi har varit lugna hela dagen. Och sen har vi gjort det vi ska på spelet. Och nu bara sprudlar känslorna, eller? Ja, det känns riktigt bra nu. Ja, jag förstår. Gör det. Ja, men det är bra. Det är stora och fina pokaler här ju. Har det varit svårt, tycker ni? Ja, jag tycker finalen var svår. Jag tycker de två är bra. Och sen matchen mot Kalmar hade vi nog mest problem. Då låg vi under 1-0. Men vi vände, eller vi kvitterade och vann på straffar. Så det är klart det var tufft, men ja, vi hade det som krävdes för att vinna. Utveckla gärna lite finalen. Varför tyckte du att den var svår? Nej, jag tycker Alex och jag vet inte vad han andra eller hans partner heter, men jag tycker de verkade duktiga. De hade sin grej och med inlägg och de kom till farliga lägen, men vi hade lite flyt också och målvakten höll igen. Ja, de pratade ju om att defensivt spel är väldigt viktigt ju, men det var ni ganska duktiga på med. Ja, jag var bra på det innan och Bojanic var med på kontringen, så vi skötte det bra tyckte jag. Bra teamwork helt enkelt, det är det som krävs för att vinna. Grattis återigen!